Torrflugefiske i strömmande vatten, det är bland det skojigaste som finns. Och en av de verkligt stora insektsgrupperna som vi flugfiskare ständigt måste vara beredda på att kunna imitera med våra imitationer, det är dagsländorna. Och under flera år så har jag hållit på och laborerat med olika dagsländeimitationer i mina strömmar hemma i Småland och Västra Götaland. Och de här har funkat precis lika bra över hela landet om man varierar färg och storlek efter just de sländarter i det aktuella vattnet. Efter att nymfen har kommit upp till vattenytan och kläckts, ja, då ställer sig till sist den nykläckta sländan ovanpå, följer med ett stycke. Och upplevelsen av att se de här stora sländerna följa med strömmen långsamt ut efter kanten och se när en stor öringkäft går upp och suger ner den. Ja, det är minne för livet. Det kan ju tyckas att de här stora krokarna skulle ha, det ger flugan en försämrad flytförmåga, men allt det här hacklet och de kraftiga stjärtspröten, de hjälper till att hålla uppe även en så här tung krok. Jag har aldrig varit med om att flytförmågan har varit för dålig. Stjärtspröten ska vara knappt så långa som krokskaftet. Så jag lägger dem här vid slutet. Kliver över med tråden ett helvarv och så tvingar jag upp dem. Tjong i medaljongen. Då sitter de precis där jag vill ha dem. För att öka på hastigheten för att bygga upp en lite grövre underkropp så kan man ju använda en grövre bindtråd, en 6-0 eller sådär. Men jag håller mig med 8-0, jag tycker det funkar bra. Kroppen, den gör jag alltså till biot och jag använder då den här lite mera gul-oliva färgen som jag tycker är så bra till Danica. Och de har jag naturligtvis fuktat upp i förväg. Här vill jag ju kunna täcka så mycket kropp som möjligt med biot så att jag klipper verkligen, precis som med kläckaren, bara ytterst lite i kanten här. Och det måste jag ju göra därför att den här yttre spetsen på bioten, den går av direkt. Så det är inget bra att ha den kvar. Vi får se om vi kan få den här till att fästa som jag vill där. Jag har till och med sett en del flugbindare lacka underkroppen och sedan lindar de bioten eller bioten över den nylackade ytan och då fäster ju den ännu bättre. Gå med bindtråden som ribbingvarv emellan segmenten. Det här, tråden har ju alltså en förstärkande effekt. Gör ett halvslag så att bakkroppen sitter på plats. Nu är det dags för vingarna. Vingarna, de gör jag utav två stycken olika CDC-färger. En lite smutsgul och en oliv. Två stycken identiska. Och här kan man verkligen se, om man tittar noggrant, så kan man se när man blandar CDC-färger på det här sättet hur de verkligen blandas. Hur det gula och det oliva verkligen liksom går ihop. Håller dem ihop och river av fibrerna mot rotändan. Kolla längden. Och nu har jag ju mätt upp så jag vet ju exakt hur lång den förra var. Och där ligger jag ganska exakt. Sätter över rotändarna tvärs över kroken så att de går ner på varsin sida av krokskaftet. Och lindar två stycken varv bakifrån och fram. Här får ni inte dra i tråden för då kommer de att sprätta iväg. Samma sak från andra hållet. Då har vi dem samma tryck från alla håll. Nu gäller det att justera vinglängden. Åh, hej. Jag får gå ganska långt upp på nacken för att hitta tillräckligt långa fibrer. Det här tycker jag ser superbra ut. Kanon. Och nästa hackel ska naturligtvis vara lika långa fibrer på. Och det hittade jag direkt där. Ibland har man tur. Jag håller hacklet med bredsidan emot vingen. Lägger ett löst varv nere vid vingroten. Drar in hacklet till rätt
rätt höjd där. Lägger ett par varv till. Och så fäster jag det mot krokskaftet. Och det är ju 3 varv med varje hackel som behövs. Så det går ju inte åt särskilt mycket. Håller det där. Lägger ett varv till att börja med runt stammen på vingen. Första varvet är löst. Ner emot krokskaftet. Dra ner hacklet. Så att det möter anbindtråden med fibrerna. Och så lindar jag några stadiga varv. Och fäster stammen emot krokskaftet. Här lägger jag på ganska mycket dubbing på en gång. Thoraxet kommer att ta väldigt mycket material. Börjar att linda på vid slutet av kroppen. Spänner ut dubbingen och försöker att linda den så jämnt och snyggt som möjligt. Det här är ju så stora flugor så varje misstag syns ju otroligt väl. De blir liksom så stora. Nu går det inte att linda det så där supertätt. Utan jag försöker att hålla lite distans emellan varven. Det är inte helt lätt, men går det så går det. Fäster hacklet med ett trådvarv. Släpper loss. Tar nu nästa hackel. Och så lindar jag det så att det fyller i. Och här är det också 3. Vill jag ha mer olivt kan jag faktiskt linda ett extra varv med det oliva. Lyfter upp hacklarna. Lindar fram bindtråden. Som ett par ribbingvarv fram till krokögat. Ah, det blir ju så fint. Sådär. Efemera Danica. Nykläckt. Dan-version. Lyfts upp av de kraftiga stjärtspröten där bak. Flyter på hacklet. Vingen syns superväl. Lätt och smidig. Blir inte blöt. Fluga som flyter och flyter. Ett perfekt val om man ska imitera en efemera Danica. I strömmen syns allt fler dagsländor på vattenytan. Främst är det gula forsländor, men också en och annan åslända kläcker. Plötsligt börjar flera harrar vaka längs ett av åns mer långsamströmmande partier. Här är vattenytan blank och vaken syns tydligt. Eftersom strömmen är snabbare i åns mittparti än längs kanten där flugan kommer att kastas, så förs böt så långt uppströms som möjligt vid utkastet före flugan landar. På så vis landar fluglinan uppströms flugan så att driften blir längre. Kastet kallas för reachkast och används ofta i både upp- och nedströms torrflugefiske. Nu. Oh. Hullinglös krok. Lossar i hoven. Perfekt. Oh. Härligt.